Karl-Erik Nilsson, Svenska fotbollsförbundets ordförande. Vad är din reaktion på kvällens besked? Ja, den första reaktionen var, jag lyssnade ju och tittade på presskonferensen direkt när han meddelade sin avgång, och det är klart att det första var ju naturligtvis att det var väldigt, väldigt överraskande. I fredags var han väldigt, väldigt glad över att få ett nytt mandat på 4 år, och idag tisdag kväll några dagar senare meddelade han sin avgång. Det är klart att det är väldigt, väldigt överraskande, samtidigt som det för de 35% av medlemsländerna som ville se en annan lösning på presidentfrågan, så är ju här i grunden ett bra och positivt beslut, men överraskande. Hur tolkar du att Sepp Blatter avgår nu bara dagar efter att han blivit återvald? Ja, det är naturligtvis omöjligt att spekulera i, men det är klart att någonting måste ju rimligen ha hänt från i fredags kväll till idag tisdag kväll. Men exakt vad det är ju omöjligt att svara på. Men det är klart att det är ju en dramatisk förändring i besked på bara några dagar. Så någonting har hänt, det är ju uppenbart. Hur kommer det här att påverka de två kommande världsmästerskapen i Ryssland och Qatar? Alltså, det är ju en väldigt hypotetisk fråga, men jag tror inte att min bedömning i dagsläget är att det här inte påverkar dem, utan det är ju helt andra frågor i så fall som skulle kunna påverka dem, som att det finns annat relaterat till de besluten och så vidare. Men det har ju hittills inte funnits någon som har tydligt på att på FIFA har funnits några ambitioner av att ändra de besluten, och det var svårt att se att hans avgång skulle ha någon direkt betydelse på det. Men det är ju ingenting som jag i grunden kan veta, så att säga. Vad tänker du om uppgifterna att FIFAs generalsekreterare ska ha fört över pengar till konton kontrollerade av Jack Warner år 2008? Ja, det är ju naturligtvis lite förvånande uppgifter. Jag vet ju inte exakt vad det är som har hänt och vad som finns bakom det. Men Jack Warner har ju figurerat tidigare i väldigt tvivelaktiga sammanhang och har ju blivit, så att säga, suspenderad av FIFA tidigare. Så att det här, klart att det är ju det är komprometterande uppgifter, men den utredning som pågår lär naturligtvis visa om huruvida det är relevanta överföringar eller om det finns någonting som är felaktigt kring det. Hur var stämningen i Zürich på den senaste FIFA-kongressen? Ja, den var ju naturligtvis i många stycken som det brukar vara på FIFA-kongressen, ända fram just till presidentvalsfrågan. Det är ju presidentval vart fjärde år, och det är ju naturligtvis alltid dramatiskt när det då finns en motkandidat som i det här fallet. Annars var det nog en tämligen vanlig kongress, men naturligtvis lite extra känsligt just kring den delen. Framförallt i avvaktan på resultatet naturligtvis, där det var många som var förväntansfulla. Pratade man mycket om den muthärva som rullades upp tidigare i veckan? Ja, du milde tid. Det var väl i princip det enda man pratade om. Det var ju en kaotisk situation från det jag kom dit vid 11-tiden på onsdagen och i princip fram till dess att vi lämnade på tidigt lördag morgon. Det är klart att det här var ju en otroligt stor händelse med de gripanden som gjordes. Så att absolut, det var på allas läppar vill jag påstå, och mediauppbord som jag inte har sett i närheten av på de FIFA-kongresser jag bevisat tidigare. Sverige valde ju att rösta på prins Ali. Varför det? Vi har varit väldigt tydliga med att vi vill se ett förändrat ledarskap i FIFA. Det fanns en motkandidat till Sepp Blatter, och vi har träffat prins Ali vid flera tillfällen. Han gick ett väldigt gott intryck, och vi ville ge honom vårt stöd, och uppenbarligen så var det ungefär 35% av medlemsländerna som ville det. Och det är inget dåligt resultat med tanke på att han presenterade sin kandidatur i slutet på januari månad. Ska man vara klar över att vi hade ju också lagt vårt rekommendationsbrev på den holländska ordföranden Michael van Praag. Och det hade också varit en alldeles utmärkt lösning och kanske i våra ögon sett en ännu starkare kandidat. Men han drog tillbaka sin kandidatur, och så gjorde även före storspelaren Luis Figo. Då fanns det bara en motkandidat och vi la vår röst på honom. Vem skulle du vilja se som kandidat i nästa kongressval? Jag tror det är väldigt viktigt att det
blir en kandidat som har en väldigt stark ställning i princip i hela fotbollsvärlden, så att man också har ett starkt mandat att jobba utifrån. Jag tror vi kommer få se fler kandidater nu med tanke på att inte Sepp Blatter står på andra sidan som mottävlare. Och när vi ser hur den här bilden ser ut och vilka kandidater som är aktuella, då ska vi också tala om vem vi vill rösta på. För jag tror att det kan dyka upp flera och kanske sådana som inte har varit på tapeten hittills. Så att det blir en väldigt, väldigt spännande tid som kommer framöver nu. Tror du att Michel Platini kommer att kandidera? Ja, jag har ingen aning om det, men det är inte omöjligt, men jag vet inte det. Det engelska fotbollsförbundets ordförande Greg Dyke, han har ikväll sagt att Sepp Blatters avgång ska firas. Håller du med om det? Nej, jag tycker kanske inte att det är precis det första jag tänker på. Jag har respekt för det han har gjort under många år, men han har hållit på lite för länge och skulle ha slutat tidigare. Det hade varit bäst både för honom och framförallt för FIFA. Jag tycker nästan det är lite naturligtvis ledsamt att behöva en ledare som har hållit på så många år som behöva sluta på det här viset. Det hade varit mycket bättre när det avgått och dessutom då kunna fått goda applåder och blivit avtackad på ett värdigt sätt på kongressen i fredags, där hans efterträdare borde ha utsetts. Det är positivt att vi får en ny FIFA-president, men att fira det, det vet jag inte. Till sist då, när tror du att det är rimligt att det extrainsatta kongressvalet äger rum? Ja, det är svårt att bedöma. Nu ska ju exekutivkommittén och Domenico Scala, som har fått uppdraget att börja förbereda det här, sätta igång sitt arbete. Nästa ordinarie kongress är planerad till Mexico City i maj nästa år. Så att förhoppningar är väl att det ska kunna ske i slutet på det här året. Men jag kan inte bedöma hur lång tid man behöver för att förbereda det här. Det borde ha skett i fredags. Nu blev det inte så. Så vi får vänta. Och jag ska med glädje åka till den kongressen och vara med och utse nästa FIFA-president.